på starten. Bäst öppnar nummer 1 Solo Brookline, som tar täten för Lars Wester. Galopp för nummer 12 Silver Morning Star. 1 Solo Brookline i täten. Som 2 nummer 4 Hertig Broddy. Fram sedan först i andra spår nummer 5 Rapparagge. Galoppera nummer 4 Hertig Broddy på innern. Som 3 då nummer 3 Blixt Scott. Sedan följer 2 Borsevall som 4. Favoriten 9 Agir kom iväg felfritt men har som väntat tappat en hel del meter inledningen. Befinner sig näst sist i andra spår, allra jumbo nummer 13 Atlon. Tempot första halvvarvet 1.18 för nummer 1 Solo Brookline Lars Wester. Som följs av 5 Rapparagge, 3 Blixt Scott nu först i andra spår. Favoriten 9 Agir alltjämt näst sist. 1200 meter återstår till mål. 3 Blixt Scott tog över täten efter 700 meter. För Flemming Jensen följs av 1 Solo Brookline. Galopperar nummer 9 Agir när han påbörjade ett avancemang via fjärde spår. Är utvändigt om nummer 15 Gelina Touch Tom Holpestad som är ute i tredje spår. Först i andra spår nummer 6 Flying Chic. Andra häst i andra spår nummer 8 Nina Toy. Först i tredje spår 15 Gelina Touch. I fjärde spår nummer 9 Agir. Med bakom favoriten i tredje spår nummer 13 Atlon. Ute i spåren också nummer 7 Tireless Man. Tempot första varvet var 1.19. Vi får nu en passering efter 2 km. 3 Blixt Scott når dit på 1.18,5. Har 6 Flying Chic på utsidan. 9 Agir alltjämt ute i spåren. Galopperar nummer 15 Gelina Touch, men då var hon redan trött och besegrad. Galopperar ledande nummer 3 Blixt Scott helt omotiverad. Flemming Jensen galopperar undan sina konkurrenter. Det blir 6 Flying Chic Petra Edqvist som har skaffat sig ledningen. På utsidan nummer 8 Nina Toy, i tredje spår nummer 9 Agir, längre ut nummer 13 Atlon. 6 Flying Chic leder före nummer 8 Nina Toy, i tredje spår 9 Agir, längre ut nummer 13 Atlon. Fortfarande 6 Flying Chic som leder. 9 Agir närmar sig, det gör också nummer 13 Atlon. 9 Agir före 13 Atlon. Kan vi och Heiskaren hålla undan? Ja, visst fixar han det. Favoriten 9 Agir vinner V5:s första avdelning trots att han galopperade under vägen. Styrkan fällde avgörande. Nörgård som 3 ut i vida spår nummer 8 Lindys Lee. 4 Square Dancing då hamnar 3 från slutet. Vi skymtar högerkant av bild vidkusk Flemming Jensen. 1 Andreas Nixon som behåller täten före 7 Clenton Nörgård. Där har vi 4 Square Dancing en bra bit ner i fältet. Samtidigt som 1 Andreas Nix leder före 7 Clenton Nörgård och 3 Voodoo. Tempot första halvarvet 1.14 som 4 nummer 8 Lindus Lee. 10 Pride Bunter avancerade 1200 meter från mål upp utvändigt nummer 1 Andreas Snix. Tempot första kilometern 1.18. 1 Andreas Snix, 10 Pride Bunter fram via spåren nummer 8 Lindus Lee. Ut i tredje spår också nummer 9 Giant Launcher. I fjärde spår nummer 12 kom Italy. 4 Square Dancing följer just nu som andra häst i andra spår. Vidkusk Flemming Jensen har lite bekymmersamt nu. Samtidigt som nummer 8 Lindus Lee pressar utvändigt nummer 1 Andreas Snix. Med som 3 nummer 9 Giant Launcher som 4 följer 7 Clenton Nörgård. 4 Square Dancing kan inte alls, möjligt att den förkylning som hon haft efter det senaste loppet har satt ner henne en del. 8 Lindus Lee, Ralf Karlstedt leder före 9 Giant Launcher Lars Wester. Dessa kommer att göra upp om segern. Är det frågan om det blir någon kamp? Det verkar inte som så. 8 Lindus Lee är ju väldigt bra när han hur enkelt som helst för Ralf Karlstedt vinner V5s andra avdelning. En liten skräll får vi lov att säga. Kom Emil galopperande bilen släpper fältet och 2 Front Page Story är ju mycket, mycket raskare än sina konkurrenter. Och tar behändigt hand om täten. Får i rygg nummer 4 New Rose. Först i andra spår 5 Vemil som fjärde häst nummer 3 Pro Pop. Den positionen vet jag att Tom Holpestad inte vill ha som första i andra spår bakom 5 Vemil. Och det visar han också genom att tvinga fram ett avancemang från Flemming Jensen bakom nummer 3 Pro Pop. Samtidigt som 2 Front Page Story kommer ur den första svängen. Ole Goop har inte behövt ödsla speciellt mycket kraft för att nå favoritpositionen för 2 Front Page Story. Tempot första halvvarvet, kilometertiden är 15,5. 2 Front Page Story som har vunnit merparten av sina 29 lopp i karriären just från ledningen. Men det var ett tag sedan hon vann lopp nu, bara en seger på 12 starter i fjol.
och ingen så här långt under 2000 trots 4 försök. Senast var hon ute i norska rikstoton och blev då 4. Nu leder hon med nummer 3 Pro Pop på utsidan, 4 New Rose i ryggledaren, 3 Dinner, 7 Legend Östan. Och så har 5 Vemil besvär att följa med i andra spår. Sist i andra spår 6 Atas Acel, som nu gör sin fjärde start hos Ruben Jansson. 0, 2 och 4 i de tre tidigare. Och sist på innen 1 kom Emil. Tempot första kilometern är en 15 för 2 Front Page Story. Tempo på Flemming Jensen är snett på utsidan. Olle Gop tittar åt höger axeln. Inget avancemang från hästarna längre ner i andra spår. Och nu kommer nummer 5 Vemil via tredje spår. Skuggas av 6 Atas Acel. Men samtidigt så höjer Olle Gop tempot bakom nummer 2 Front Page Story. Olle Gop hela tiden fokuserad framåt. Kommer att leda ganska stort när de kommer in på upploppet före nummer 4 New Rose. Längst till vänster 6 Atas Acel. Men det är 2 Front Page Story som har 20 meter ner till sina konkurrenter. Stumnar till lite på innen och 6 Atas Acel närmar sig hastigt. Så hastigt att 2 Front Page Story får ge sig. För 6 Atas Acel går från jumbo-position till klar seger över upploppsrakan. Imponerande. Torbjörn Jansson, nöjd. För de har inte satt ut egna reserver. Blir niokämpet först i reservest till turordningen. 1640 meter. 8 Harmony Boy galopperar innan bilen släpper fältet. Vilket den gör där. Galopp också för nummer 10, Atte Victory. Rask ut den första biten. Nummer 6, Crown Gale och Flemming Jensen. Tarantetos galopperar nummer 9 kämpet först. Ingången av den första svängen, galopp för Tom Holpestad och 9 kämpet först. 6 Crown Gale i täten fram på utsidan. Dansken nummer 1 Banjo Hastrup som körs av Jörgen Sjönnesson. På väg att överta täten när hästarna strax kommer ur den första svängen. Ett Banjo Hastrup för 6 Crown Gale först i andra spår 5 Otro Express. Det rinner 2 Gordon Swing som andra häst i andra spår nummer 3 Rapid Skipper. Tempot första halvvarvet är en 13,5. För ett Baggio Hastrup som har vunnit 2 av 6 starter så här långt under år 2000. Har 5 Otro Express på utsidan. Peter Sederin sitter i sulken. Otro Express som i fjol tillhöll toppen av de treåriga hästarna. Tjänade 250 000 via 3 segrar på 11 starter. Gjorde årsdebut för någon vecka sedan. Imponerade då stort när han vann enkelt på Örebro. 6 Crown Gale och ryggledaren. Andra utvändigt 3 Rapid Skipper. 3 Ginner, 2 Gordon Swing med 4 Mr. Jives nät på utsidan. Sedan följer som 4 invändigt 8 Harmony Boy. Har på utsidan 12 Justus Doty, kön 10 Atte Victory. På första varvet är 14,5. Det går undan värre när nu 5 Otro Express pressar tufft utvändigt 1 Baggio Hastrup. 5 Otro Express på väg att skaffa sig ett övertag då han bryter ut. Stallbacksutfarten finns precis i ingången av den sista svängen. Möjligt att hästen uppfattade det och ville springa till stallet. Peter Sedin har fått honom på bättre tankar nu när de kommer in för upplopp. 5 Otro Express har skaffat sig greppet för ett Baggio Hastrup som 2 nu 6 Crown Gale. 5 Otro Express före 6 Crown Gale nu som 3 nummer 2 Gordon Swing. Men ingen kan hota nummer 5 Otro Express som säkerligen kommer att hävda sig väl bland de 4-åriga hingstarna och vallackarna under år 2000. Den här segern blev enkel tillsammans med Peter Sedin. För nummer 7 Twice More som är långsam i början har slutfasen av loppen som sin bästa del. Nu släpper bilen fältet. Ett Ashley öppnar bra med 2 Umbrella till på utsidan. Långt utifrån laddar Olle Gop också för fullt bakom 6 Knut Palema. Körning om ledningen ingången av den första svängen mellan ett Ashley och 6 Knut Palema. Där Olle Gop tar hand om kommandot bakom 6 Knut Palema för ett Ashley. 2 Umbrella Broland följer som 3 invändigt. Fram via tredje spår nummer 8 Erik Tropp tillsammans med Håkan K. Persson. Längre ner i andra spår nummer 4 Barry Cochran. Favoriten då skjut Twice More togs väldigt lugnt från början av Eyo Heiskan. Han kan inte öppna och befinner sig just nu näst sist. Samtidigt som nummer 6 Knut Palema börjar 500 meter på en 14,5. Och så har skjut Twice More i höger bildkant problem med aktionen. Nära att galoppera. Eyo Heiskan var tvungen att ta upp sin häst så att han hittade rätt rytm igen. Nu har skjut Twice More intagit jumbo-position av V5-5-DD2. Nu ska han vara väldigt bra om Håkan ska komma till vallan. 6 Knut Palema leder före 8 Erik Trott. 1 Ashley ryggledaren. 4 Barry Cochran andra utvändigt. 3 i andra spår nummer 3 Teton. Sedan följer som 4 utvändigt nummer 5 Blues Express. 3 från slutet utvändigt 11 Apollo Guard. Näst sist 12 Mega Hit och skjut Twice More alltjämt just nu sist.
tempot första kilometern, 1.18,0. Och det är inget tempo som talar för nummer 7 Twice More, som lever på sin styrka. Och senast ute över kort distans, vilket passade honom illa. Han har svårt att växla tempo. Nu prövar Veijo Hayes på ett avancemang via tredje spår. Men det är ju minst sagt långt fram till ledarhästen 6 Knut Palema, som har 8 Erik Trotsnet på utsidan. Erik Trotsnet som i den senaste starten tävlade i Milano, och det var den 12 december. Det gick inget vidare, blev oplacerat, så dess har han vilat. Annars hade han ett godkänt fjolår med 370 000 på kontot. Fram nu via tredje spår nummer 4, Buddy Cochran och Lasse Wester, som är på väg att runda nummer 8 Erik Trott, komma upp som andra häst bakom 6 Knut Palema, som galopperar nummer 4 Buddy Cochran. Ute i spåren då nummer 3 Teton, så galopperar även nummer 7 Twice More i höger bildkant. Favoriten hade ingen bra eftermiddag. Först in på upploppet kommer nummer 6 Knut Palema. Han har bara vunnit 2 av 70 lopp i karriären. Har lite svårt att sträcka nosen först. 3 Teton är det som jagar. Längst till vänster kommer också med mäktiga kliv nummer 10 Attention Please. 6 Knut Palema, 3 Teton eller 10 Attention Please. Det blir Flemming Jensen som vinner V55 DD2 bakom nummer 10 Attention Please. Favoriten.